fan är det liksom hela det där alla nybyggda hus på den där stora vägen upp mot E4. Det är bara helt nytt allting. Sen någonstans runt 2025 så då fanns det inte en väg i Uppsala som jag inte hade gått. Nej, nu är det bara helt. Vi gick överallt hela tiden. Nu är det. Överallt. Du är en okänd djungel. En okänd djungel av asfalt. Men bygger man i Stenhagen fortfarande eller har man lugnat ner sig? Nej. Jag tror att de ligger på någonstans. För Stenhagen med Ica Maxi, alla husen där borta. Ja, av den sidan. Ja. Precis, för det är blivit så stort. Vad heter det där området som ligger borta, ni vet vid? Vad heter Årsta, då har man ju södra, heter det södra Årsta? Det är ett stort bostadsområde där. Tvåvåningshus mot järnvägen, mot, ja det heter kanske södra Årsta. Det finns något som heter södra Årsta. Visst är det, men jag vet inte vad södra Årsta är. Ja, det är nog. Okej, Lintis? Nå, Österlin. Okej. Nej, nej, nej. Det är så många år. Ja, det finns jättemycket. Jag fattar inte. Jag fattar inte. Jag bor. Man får bo på landet så det är bara så bris. Nej, slipper det. Det är problem. Fast där bygger de också jättemycket. Ja. Och till exempel förhållande det dyra läget. Ja, då kan man bygga ett hus istället här ute som där jag är. Men det är en bubbla som kommer att växa. Det är värderat. Priset på lägenhet i huset, så det är som i Spanien till exempel. För jag tänker, Rosendal, det här nya området, där kostade väl en etta med kokvrå, sådär 6-7 tusen i månaden. Alltså en liten etta med kokvrå. Det var ju någon här som jobbade här som bodde där. Över 6 tusen i månaden. Jo, vem har råd med det? Som ett... Och plus till exempel det... Då är man galen. Som återstiger priset med vatten måste betala. Precis. Det är så dyrt det blir. Till exempel vissa om lägenheter är fast god och allt. Men det är nya som bygger. Måste betala. Ja, precis. Allt liksom. Men de sänker ju priset. Ja, men det är ju de sänker ju priset. För de har ju byggt jättemycket på den vägen vid Grenby där, Fyrislundsvägen eller vad den heter. De sänker priserna på huset, på lägenheterna hela tiden. De får dem inte sålda, ser jag. Ja. Det är så roligt. Ja, där är det mitt i köpcentret är det höghus. Ja, jo. Bredvid bion, den där nya. Har du sett att det är en bio där också? Jag har inte varit där på länge. Vi är själva Grenby centrum. Har ni varit på den där nya bion? Ja. Det ska vara så sköna, alla får fåtöljer. Men det är problemet till exempel med 3D, mer än 3D. Ja, 4D. Ibland finns inte. Och det ska komma vindpustar och sånt där. Han tycker inte om 3D. Nej, inte jag heller, jag behöver snurra. Man blir snurrig, så att det kommer ont i huvudet och allt. Men en skön fåtölj, men... Ja, för vad är betalningen av en skön fåtölj när du fucking har ditt huvud helt snabbt? Ja, när du bara ligger där och mår illa för att... I Spanien är det mycket... Där är det skönare möbler. Det är så stora fotöljer. Och det är mycket bra. Ibland du kan sitta på första raden, men det finns mycket plats. Jag har mycket plats framför. Inte... Man känner inte till så mycket. Man får flytta. I mindre hålan. Jag vet inte om man behöver fakultetsplatser för att bo någonstans. Jo, det måste du. Så då har du bott i Uppsala hela ditt liv? Ja. Nej, vi... Está bien filmado, ¿no? No sé si esos reclames de YouTube llegan y molestan el vídeo. No creo que se interfieran. Puta. Está bien el vídeo, ¿no? Está como skakig alguna vez. Tengo mucha sega todavía, ¿no? Perdí 9. ¿Cómo puta puedo perder 9? Ya, pero no importa, pues. Crece de nuevo, que vas a crecer.
Por lo menos estoy casi acabando tarde. Pero estoy casi acabando la tabla ya. Creo que voy a pintar el resto. Det var en intressant upplevelse. Vad hände? Hon kontaktade polisen och sådär. Och så. Hade ni svart? Nej, jag fick inte sitta där. För att jag var upphändande. Och sen åkte jag med polisbilen och de gjorde en massa ärende och sådär. Innan du fick komma hem. Mm. Puta, el video se me bloqueó ahí con el dedo. Por la culpa de un video nomás mostrándose ahí. Está bien el video, ¿no? Pero se me metió, ¿me entiendes? Se me metió el dedo en el camino un poquito. Está en el video, pero... Det är ju så de skulle. Men gud, och det är min. Nej, inte egentligen. Jag minns stor. Du har fått en, ja men kan du se bilden? Egentligen inte. Men det är en väl inpräntad stor. Det har varit med. Ja, men den är sant. Japp. Var det motrolig är han? Då var de säkert det. Jo, den gången var de säkert det. Jaha, det var första gången. Jag kan ha traskat iväg ibland. Det var aldrig rätt. Det var första gången jag försökte ta mig till Tiffly själv. Kan du sakna? Kan bättre tid då? Ja. Grejen är att jag har varit i Gottsunda och hängt konstverk. Ah, ja. Vi kom tillbaka på eftermiddag nu. Ja. Så att jag, har du varit trött? För du tränar alltså, ju.